Om du börjar inom 1800-talet så blir hospitalen bara platser för personer med sinnessjukdom eller personer som har en psykisk sjukdom. Personer som inte är sinnessjuka, de ska bort från hospitalen. Eller åtminstone ska man se till att det inte tas in sådana personer längre. I början på 1800-talet så börjar också befolkningen i Sverige att växa. Man flyttar också i högre grad in till städerna. Och det här innebär att man inte har plats för alla personer som behöver vård på hospital. Så att många av de psykiskt sjuka, de får man ta hand om på andra sätt i väntan på att det ska finnas platser på hospitalen. Så Göteborgs stad ser till att personer med sinnessjuka, de hamnar istället på fattighus kan man säga. På fattig- och försörjningsanläggningar. Man bygger en stor anläggning vid Drottningtorget i mitten på 1800-talet. Och den blir ganska snart alldeles för trång och inte anpassad för bland annat ta hand om personer med psykiska sjukdomar. Så i slutet på 1800-talet så bygger man en större anläggning uppe vid det som idag är Landala torg ungefär. Och det är fattig- och försörjningsinrättningen Gibraltar. Där bygger man också speciella avdelningar för personer med psykisk sjukdom som skiljs från de andra som är intagna på den här fattig- och försörjningsinrättningen. Men även den här inrättningen blir snart ganska trång och man får brist på personal och den sköts inte som den ska. För att man skulle kunna säga att i mitten på 1800-talet så har synen på psykisk sjukdom förändrats. Nu ska man bort från tvång och man ska bort från kedjor och man ska se till att personer med psykisk sjukdom behandlas som andra sjukdomar. Att man ska veta om att man är sjuk. Man blir lagd i sängar. Man ska ligga i lugna miljöer, gärna i vackra, avslappnade miljöer. Så är tanken att man ska bli bättre och att man kanske till och med botad från sin sinnessjukdom. De här med lugna och vackra miljöer, det existerar inte riktigt på de här fattigförsörjningsanläggningarna. Utan där de är snart överfulla och man får placera personer med sjukdomar i ganska trånga lokaler och i trånga celler. Och det finns sällan utbildad personal. Så att när man kommer in en bit in på 1900-talet så inser man att man måste göra någonting annat. Så att Göteborgs stad gör ett avtal med staten och säger att nu ska vi ta hand om alla våra personer med psykisk sjukdom. Och så bygger man det som blir Lillhagens sjukhus. Och det är klart i början på 1930-talet. Under 1930- och 40-talet så får man tillgång till nya mediciner. Och man får också tillgång till nya metoder som förändrar hela den psykiatriska vården och förändrar också liksom vilka typer av sjukdomar som finns. Och de här förändringarna som är under 30-40-tal, de leder till att man kan under 60-talen börja jobba med andra metoder. Och det är olika former av terapi. Det kan vara gruppterapi, det kan vara boendeträning och liknande. Man börjar också öppna upp för olika typer av utflykter och liknande. Men under 60- och 70-talet så bygger man fortfarande ut de här stora sjukhusen. För det är ganska stora stängda slutna anstalter. Samtidigt som man öppnar upp för nya teorier. Men den här utvecklingen kommer att förändras under 70-talet och framåt. Och då börjar man alltid mer gå emot att vården av psykiskt sjuka inte ska vara på anstalter utan det ska vara på öppna kliniker och de psykiskt sjuka ska i högre grad kunna bo hemma på olika sätt. Så att när vi kommer in på 80- och 90-talet så börjar man långsamt att montera ner de här stora sinnessjukhusen som Lillhagen. Och när vi kommer in i början på 2000-talet så stänger man de sista avdelningarna på Lillhagen. Och då har man genomfört då vad som man brukar kalla för psykiatrireformen, där man stänger de stora mentalsjukhusen.